inte din då? Är den inte din? Vill du ha din mjölk istället då? Ska du bära din mjölk då? Kan du ha den? Nu tar du mjölken då. Tog mamma bollen. Oj, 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 oj. Så. Långt framme. Har du gått med mjölk? Gillar du mjölk? Gillar du lolling? Är det nästan så lolling? Vink, vink.